vecka och det känns som vi alltid står utanför bilen. Men den här veckan ska vi inte på semester. Vad ska vi göra den här veckan? Så ska vi förbereda oss för krig, hörrni. Ska jag förbereda oss för om Sverige hamnar i krig. Jenny har blivit något av en överlevnadsprepper. Att vi ska iväg och köpa shitloads med grejer och stoppa ner i källaren. Ja, för kolla här. Vi fick hem den här broschyren. Och redan innan det så var jag så här. Alltså vi har ingenting hemma om det skulle hända någonting. Nej, vi har fryst rabarber har vi. Fryst rabarber massor av. Men alltså annars har vi ingenting. Och jag har mått lite dåligt över det. Så nu har jag övertalat dig att nu ska vi faktiskt åka och införskaffa ett litet baslager. Yes. Alltså man kan ju inte införskaffa allt på en gång heller. Men lite grann. Så kanske det känns lite bättre. Ja, och vad har vi för lista då? Det finns en checklista faktiskt det i den här foldern. Det finns en checklista, jag har sparat den här foldern för jag tycker den var så bra. Potatis, matolja, pasta, ris, konservgrejer, marmelad, kräm. Och så kan man läsa mer på den här hemsidan sen också om det är så att man känner att man vill preppa ännu mer. Dinsäkerhet.se. Yes. Ja men och sen så är det ju vatten och det är hur man förvarar vatten. Vi behöver lite dunkar, vi behöver lite hinkar, lite ljus. Ficklampa. Ja, lite sånt där. Mm. Och Leia och Mattis är ju faktiskt på semester hos mormor och morfar. Har varit det 4 dagar. Mm. Så vi tänkte passa på att göra det här när vi har lite tid att diskutera i affären. Så nu åker vi och plockar på oss massa, så tänker jag att vi gör någon lite sån här krishaul sen. Mm. Jag ska köpa en stor vit flagga, det ska jag göra. Ja. Det är min överlevnads. Häng med! Här har vi då vattendunkar med tappkran. Smidigt. Hink. Hallå pudding! Hej! Ja, nu har vi köpt prylar. Yeah. Dunkar och första förband och knivar. Och ficklampor. Ficklampor och radio och batterier och ja, grejer. Så nu ska vi iväg till affären, mataffären och köpa mat. Hur länge stod det att man skulle klara sig? 7 dagar ska man klara sig. 7 dagar? Utan tillgång till vatten och mat, skulle jag säga, affär. Om man tänker sig frukost, havregrynsgröt. Vi är 5 personer i familjen. Det blir 2 deciliter havregryn per person och frukost. Det är 7 frukostar. Så det blir 10 deciliter havregryn per dag då. Så 70 deciliter. Det blir 70. 70 deciliter. 7 liter havre då. Ja. Typ till frukost. Och så kanske någon som inte har som kommer till oss. Så säg 10 då kanske. Ja, där någonstans. Ja. Och så tänkte vi så här, typ en konservburk per person. Till middag. Till middag. Ja. Och lite sådär. Så man får som räkna så. Hur många, så tänker vi i alla fall. Ja. Hur många man är och sen hur många middagar och mellisar, kvällsmat och frukost man ska klara av. Och så handlar vi därefter. Så! Ja. Hur känns det? Nu är vi redo foten. Kan du komma? En full bil har vi i alla fall. Ja, det har vi. Nu åker vi hem och visar vad vi har köpt. Det gör vi. Kniv. Bra ha. En ficklampa. Yes. Som drivs på dubbla batterier. En campinglampa på dubbla batterier. Tändare. En FM-radio som drivs på AA-batterier. Sopsäckar. Första hjälpenlåda. Värmeljus. Tändstickor, extra batterier, såna tändklossar, solcellsdrivna powerbanks. De där är ju sjukt smarta, som man kan ladda telefonerna. Lite mer plåster, jättestort ljus. Sen har vi 2 stycken hinkar här, som man köpt lock till. Som man kan ha allt bära vatten och diverse saker i. 2 vattendunkar för att vara mycket vatten i. En vattendunk med tappkran. Så har vi toalettpapper, handdesinfektion och så har vi shitloads med mat här sen. Och nu är tanken, vadå? Vad gör vi med detta? Tanken är att vi packar ner det i plastlådor och sen så ställer vi ner det i våran matkällare. Mm. Där vi har lite lägre temperatur och mörkt. Då har vi alltså köpt mycket pasta, ris, pastasåser, lite pulvershopper. Vad har vi mer köpt? Torkad frukt. Ja, havre. Havre. Havremjölk. Havremjölk. Ja. Sånt som håller ett tag. Sen får man väl liksom inventera det här. Typ en gång per år kanske. Ja exakt. Och så tänkte vi det. Då kan man ju fylla på och laga mat av det som börjar bli dåligt. Ja. Hem liksom. Man kan äta det även vanligt. Precis. Men nu har vi som ett litet baskit. Så vi kanske klarar oss några dagar i alla fall. Ja. Det känns så himla skönt. Tyckte du det var jobbigt att gå och handla det här? Nej.
Nej, det var kul. Fruktansvärt skönt nu när vi har det hemma. Ja, faktiskt. Det enda vi inte har hemma, vi har ju vattendunkar. Mm. De kanske vi fyller med vatten och stoppar ner någonstans. Mm. För det stod ju att vatten blir ju inte dåligt. Men det kan ju börja smaka lite illa. Precis. Men det är ingen fara. Och sen så, min pappa är också en liten prepper. Han gillar också sånt här. Så pappa har någon tidning där man kunde beställa några plattor med vatten. Alltså vattenflaskor som ska hålla 50 år. Så vi tänkte haka på han och köpa en sån. Eller hur, älskling? Ja, det blir bra. För vi har listat ut nu när vi har gått och handlat saker så är det ju faktiskt vatten som man behöver. Yes. Spä ut saft med eller spä ut havregrynsgröten så man kan koka havregrynsgröt. Ja. Sånt som man kanske inte vill göra med vatten som man hämtar från sjön. Så att det går åt, och du läste det, vad går åt? 3-5 liter vatten per dag och person. 3-5 liter vatten per dag och person stod det i den här krisbroschyren. Och den broschyren kommer också lägga ner. Så vi tar och packar upp det här nu och ner i lådorna. Och så sätter vi ner i matkällan så kan vi visa slutresultatet sen. Ja. Ja, ses snart! Nu har vi packat ihop allt och fått ner i källan. Så nu ska vi gå ner här så kan vi hitta Hampus. Oj, här var det mörkt. Ja. Här, kolla! Da-da-da-da! Snyggt! Nu! Vi har alltså pastasåsen. Gulaschsoppa, fruktcocktail, ravioli, saft och sylt. Här har vi alla torra, vad heter det, torrvaror. Ja, plus havredryck. Plus havredryck. Och ris och pasta. Pryllådan. Allt vi gick igenom. Lite handsprit grejer, sånt där. Shops. Sånt där. Och så har vi här vattendunkar. Och dunk. Och den dricksvattendunken. Mm. Ja, men hur känns det? Ja, men det är bra. Det är väl härligt. Skönt, va? Ja. Sen förstår jag att det är svårt om man inte har plats. Vi har ju lyxen att ha plats och ha exakt, det. Exakt, vi har ett helt eget rum bara för... Men gå ihop flera stycken kanske och hitta något ställe att ha det. Ja, man måste, det måste ju finnas ett förråd någonstans. Ja. Vindsförråd eller någon källa. Men speciellt för mina barn också. Ja. Skönt. Men vi säger väl hej då för från krigsrummet. Ja. Keep calm and carry on. Yes.